Veckans sparpodd den handlar om delningsekonomi. Jag är med mig Nora Jonsson från GoMore. och Vi pratar om hur man kan tjäna pengar genom att hyra ut, hur man kan spara pengar genom att hyra och inte minst tipsen då för att komma igång med delningsekonomi på riktigt. Detta tar vi och diskuterar mer. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkommen till Sparpodden, ny vecka och jag säger välkommen Nora Jonsson hit till studion. Tack så mycket. Kul att vara här. Det är kul att ha det här. Vi ska prata delningsekonomi. Ja. Det, är, jag ska ärligt säga, det är ett ämne som jag själv inte är superbevandrad i mm. men jag tänker att det är ett ganska lägligt äh, liksom läge just nu. Mm. Vi har en inflation som skenar, räntor som stiger och det finns alla anledningar att se över sina kostnader. Mm. Och Med delningsekonomi kan saker inte bara bli billigare utan man kan ju dessutom tjäna pengar. Exactly. Så det är lite såna saker som jag är, är nyfiken på. Mm. Men Ska vi börja lite med, du, du jobbar på Go More, yes. en... Kan man säga bildelningstjänst? Ja, det är precis det vi säger att det, här. det är. Det man säger. <laughs> det berätta gärna lite. Så här, vad, vad är Go More? När grundades man? Eh, Var kommer ni ifrån? Yes. Eh, Go More är en bildelningstjänst som du sa, eh, där vårt eh, syfte är att hjälpa människor att dela bil. Ja. Det det är det vi gör. Och vi gör det på lite olika sätt. Vi har tre ben som vi brukar stå på. Eh, bildelning, alltså när privata personer hyr bil av varandra. Så jag kan hyra din bil eh, och du får betalt för det och jag kan hyra till lite lägre kostnad. Ja. Eh, sen har vi också samåkning, eh, där man kan, eh, som man gjorde förr. Liftare ungefär, men vi har digitaliserat det, så man kan boka in sig på turer eh, som ändå ska åt samma håll. Ah, okay. Finns inte i Sverige dock, ska tilläggas. Eh, sen har vi privatleasing där man kan leasa bil via oss eh, och sen hyra ut den under sin leasingperiod för Aha. att täcka sina kostnader. Det var lite spännande. Men no, eh, då hör jag ju när du säger att det mm. GoMore finns inte bara i Sverige, gissar jag. Nej, Nej. det är ett danskt bolag. Ja. Eh, startade upp ungefär 2005. Då kom den här idén till med eh, samåkning då från två danska eh, psykologistudenter som tyckte att det... är det var mer vettigt att kunna eh, nyttja på de resurserna som redan finns. Ja. Och Då tillkom då, eh, samåkning. Sen växte det här fram då med, med bildelning, och med uthyrning då och leasing. Sen. Så vi finns i Danmark, Sverige, Finland, Schweiz, Österrike och Spanien. Oh. Så att vi, det var en härlig skara <laughs> yes, Vi har ungefär snart faktiskt snart tre miljoner användare. Ja. Så att eh, vi... Det är imponerande. Växer, så det knakar. Och, och allt egentligen handlar ju om den här möjligheten att dela bil. Så, så vissa äger bil, och vissa behöver bil. Mm. Och så kopplar samman de här för att enklast möjliga att lösa detta. Mm. Var, varför vill man då hyra ut sin bil? Det är alltså jag för, för att tjäna pengar? För man får ju en liten intäkt. på det här. Mm. Precis. Så hur, hur ser er intäktsmodell ut? Ni delar på den där kakan. Ja. Som bilägare så, så väljer du pris på hur mycket du vill ha per dygn då, ja. för din bil. Du väljer till vem du vill hyra ut, när och så vidare. Det finns väldigt stor frihet så att säga, ja. via vår tjänst. Men man får 80 av det priset man har satt. Det. Och Det är då för att vi ska täcka service, försäkring, administration och så vidare. Ja. Så det. det är inte mycket svårare än så. Men, så här, vad är argumentet då? Hur mycket kan man tjäna? Finns det liksom... Kan man på något sånt här i runda slängar? Mm. För att spå lite vilken bil du har. Eh, men... Vi har ju användare som, som tjänar ganska friskt med pengar. Då snackar jag liksom runt 10–15 i månaden. Då det är det i det högsta spannet. Ska jag säga. Då kan man ju typ inte åka bilen själv. <laughs> Nej, då, då kanske man inte nyttjar sin bil så mycket. Nej. Men jag skulle väl säga att alltså, om du är aktiv och hyr ut kanske say, 20, 20 dagar i månaden så kanske runt 5 6, 7 000 i månaden. Ja. Så det, det brukar täcka eh, folks bilkostnader överlag, och till och och med eh, så att du kan gå lite plus på det. Eh, och det, det är väldigt kul också. Men, men eh, vad har man för känslor? Hur ofta behöver man hyra ut den för att komma upp i de där nivåerna? V vad är liksom en rimlig, eh, en vanlig hyra för en standardbil? En relativt nyare Volvo, eller något sånt där? Ja, eh, Då skulle jag säga att man, man kan ta runt 400-500 per dygn. Ja. Eh, Sen får man ju dra lite av våra eh, kostnader. då. Eh, men hyr du ut den... Alltså en bil står ju still ungefär eh, 95 av tiden. Ja. Eh, så att det finns ju oftast ganska stor möjlighet att hyra ut den. Eh, så, men då, då får du nog ha en uthyrningsgrad på ja, men över eh, 20 dagar i, i månaden. Liksom. Ja. Mm. Ja, Okej. Okay. Jag gissar att så här tröskeln för många som äger sin bil, att hyra ut den... Det är dels allt liksom hassle med att hålla på och argumentera med någon som ska hyra den mm. lämna över nycklar, se till att städa... Nu ska ju personen som lånar den städa, givetvis men alltid så är det ju någon som inte har gjort det. Och så, får man, och så är det någon liten repa här och var. Mm. var, var liksom, finns det någon, Hur täcker ni sånt? eller Täcker man inte sånt? eller en del av tjänsten? att man får liksom räkna med lite inte problem ska sägas, men att det, det kommer att vara vissa små trösklar Små trösklar är det nog just för att sätta igång, men de är inte så stora som, som man först befarar skulle jag säga. Vi har en väldigt låg skadefrekvens. Ja. och Det är också för att som hyrestagare så är det oftast mer mån om en bil som inte är en egen just för att man är rädd för att skada någon annans bil jämfört med om du skulle hyra den på något annat ställe. Det är i alla fall vår uppfattning om att, att folk tar väldigt, hand om, väldigt väl hand om bilarna som man hyr. Eh, sen har ju vi en specialanpassad försäkring som just täcker för uthyrning. Eh, och den har vi ju mm. tagit fram tillsammans med vårt försäkringsbolag just för att det ska ge så bra skydd som möjligt för, ja. för både hyrestagare och bilägare. Ja. Ja, nu, nu är inte jag bilägare, så så jag kan inte relatera så mycket till det där men mm. däremot så behöver jag ibland transportera mig. Yes. så Det här borde ju vara en ypperlig tjänst. för mig då. Mm. Hur, hur enkelt är det för en att, att faktiskt gå in och boka? Jag skulle säga att det är busenkelt. Eh, har du bank det så, så går det väldigt snabbt. Ja. Eh, det är som att boka vad som helst i appen. Eh, så att där, När du väl verifierar dig, och det är också en viktig del när du väl hyr bil, det är att du verifierar dig eh, för att eh, vi, vi gör en kreditupplysning, vi kollar eh, brottsregister och bakgrund och så vidare. Vi kollar ditt körkort mot Transportstyrelsen så att det är giltigt och så vidare. Och det är ju just för att hålla så hög standard och kvalitet som möjligt för att minska risken för att någonting ska hända. Eh, så du signerar bara med bank och det går ju på ett kick. Och så ja. har vi redan gjort den kontrollen. Och sen gissar jag att man kan ju då hyra X antal timmar, hela dygn, liksom, mm. längre tid, beroende efter vad har har för behov? Ja, precis. och det beror också på vad bilägaren har för preferenser. Vissa bilägare vill inte hyra ut en timma som är timme, så att de kanske har en, en gräns på minst ett dygn. Och det ser du när du väl söker. vilka som... Ah, okay, okay. man kan hyra. Men från en timme upp till 30 dagar. Ja. En tanke som slog mig här är ju att, alltså, att äga bil är ju... För vissa är det en nödvändighet, men för andra så kan ju bil också vara lite en, så här, en lyxkonsumtion. Det vore mm. kul, finns det finns spännande bilmodeller, yeah. Tesla, Polestar, exactly. som man skulle kunna vara lite nyfiken på. Mm. Hittar man även sådana här via plattformen? Ja, portformer? absolut. Ja. Speciellt Tesla och Polestar, det är också någonting som vi håller på med i vår okay. leasing. Men, men Tesla har blivit en, en, en stor säljare eller en Så. väldigt populär bil just för att folk är väldigt nyfikna på den här typen av bil. vill testa kanske innan man själv bestämmer sig för att köpa en. Och just för att få den här körupplevelsen som är väldigt unik med Tesla Eh, så att det är det som jag också gillar med GoMore, att, alltså, att man kan välja så himla brett ja. kring vilken typ av bil du vill ha. Eh, du kanske ska flytta en dag, då behöver du en skåpbil. Eh, nästa dag kanske du vill eh, köra hem till eh, föräldrarna. Då kanske du vill hyra en härlig Tesla för att du ska köra lite längre. och så vidare. Ja. Eller bara köra runt för att det är skoj. <laughs> Men, men det här med leasing mm. det låter ju lite spännande. Ni, ni erbjuder någon form av leasingtjänst. Mm. Eh, och Sen så har man all möjlighet att bara hyra ut den där för att själv sen mm. minska sin leasing, leasingkostnad, eventuellt till och med tjäna någon krona. på Det Ja, exakt. Så det är vårt eh, koncept tillsammans med vår, eh, vårt, eh, våra leasingbolag. Då, som Leaseplan, Hertz, eh, Enterprise. Så, Just det. Ja. Ja. Och, och vad... Vad är liksom, eh, vilka typer av bilar? Det låter som att det kan vara liksom Tesla Polestar också, säger du? Eller? Yes, de två är ju bara storsäljare på, på leasing. Ja. Eh, Lincoln Co har vi också nu. Eh, sen har vi lite Peugeot, eh, lite Hyundai. Eh, vad, vad är det mer? Kia, eh, lite ja, Toyota. Så att, eh, du hittar lite blandat. Okej. Okay. Eh, ja. hur, hur vanligt är det där? Man blir ju sugen när man hör att man kan äga och faktiskt tjäna pengar. Ja. Men det här måste ju, som allt är det ju en utbud efterfrågan. Om alla plötsligt börjar hyra ut sina bilar via GoMore och det är bara så många som vill hyra dem, ja det är klart då kan man inte tjäna lika mycket så mm. det... Så, det, det är beroende på om någon faktiskt vill hyra din bil. Mm. Eh, nu är vi inte där att, att det finns så pass många bilar att Nej, <laughs> det okay. finns för många. Utan snarare tvärtom. Vi skriker efter, efter fler bilar, just för att vi har så hög efterfrågan. Ja. Eh, så att just nu, speciellt när vi kommer in mot sommaren, eh, då har vi extra högt tryck eh, just sett till bilmarknaden i stort. Det är en väldigt stor, stor bilbrist på grund av de omständigheterna vi befinner oss i med krig och, eh, och pandemi som har slått väldigt hårt på bilbranschen. Just det. Så att, har man en bil som man inte använder så mycket, så är det ett ypperligt tillfälle att testa verkligen. Ja. Men, men och det är fortfarande så här, liksom, ge över nycklar och man ska mötas upp och allting sånt. Finns det någon förenklingstjänst, eller en del elbilar kanske har en liksom, annan lösning? Mm. Liksom, men annars så behöver man ändå lämna över nycklar gissar jag. Vi har två sätt. Ja. Det klassiska som du nämner, att man lämnar över nyckel, man möter upp då ja. den som ska hyra och man signerar ett hyreskontrakt som vi har i GoMore-appen, så att mm. göra det så enkelt som möjligt. Man går igenom bilen ihop och skriver in alla detaljer som behövs. Samma sak när man lämnar tillbaka bilen, då, att man går igenom ihop. Men sen har vi också vår nyckelfria funktion som gör då att man kan hyra ut den utan att mötas upp. Och de bilarna hyrs ut ungefär tre gånger mer än en icke nyckelfri bil. För att du kan hyra ut din bil när du är på jobbet exempelvis eller när du inte är hemma. Och Sen kan du kolla till den när du är hemma. Vilket låter ju otroligt mycket smidigare. Yes, jag, det är det. jag vill mena, för det var faktiskt, det var, det var före pandemin som jag lånade en bil någon gång. Jag, jag tror att det var bara för att åka och handla eller något sånt där. Mm. Så jag, jag, jag har faktiskt testat appen, men det var ett gäng år sedan. Men på det, egentligen min fråga är ju, hur, hur har beteendet förändrats under pandemitiderna? Har, det liksom, har bilpoolandet ökat eller minskat? Mm. Och, och nu när vi ser drivmedelpriserna gå upp ganska mycket, har det skett någon förändring också? Mm. Eh, I början av pandemin så såg vi ju en eh, ja, men nästan explosionsartad eh, tendens hos oss. Det var verkligen så att det bara gick <laughs> rätt mot taket ungefär. Alla bilar var slut hos oss, och det var en otroligt hektisk men väldigt rolig sommar. första pandemisommaren. Det var ju just också då när alla var så nya kring det här med pandemin. Man visste inte riktigt vad man ska göra. hur ska vi förhålla oss till detta. Man vill inte åka trafik med andra människor. Mm. Precis. Och just också att Man började kanske se över sina kostnader med lite mer när man väl hade en bil. Och helt plötsligt så ska jag inte ta mig in till jobbet fem dagar i veckan. utan Nu jobbar jag hemifrån, bilen står still och det tickar pengar i vilt. Ja. Det kanske är någon som som ska ta sig hem någonstans som, som kan låna den. Eh, så att där såg vi ju en, en väldigt fin tillväxt. Ja. Eh, sen när folk blev lite mer vana kring att, att pandemin är det nya, eh, den nya vardagen, då, då la sig det här eh, lite mer. Vi såg fortfarande en fin tillväxt, men inte riktigt lika stark som just den eh, första sommaren. Och sen, så att vi, vi blir ju såklart påverkade av, av själva eh, omvärlden, ja, absolut. Ja. Men nu när liksom drivmedelspriserna skjuter i höjden blir mm. det dyrare och dyrare att äga bil, att köra bil. Mm. Är man lite... Hyr man ut mer då för att försöka tjäna lite mer? Ja, och det, det är faktiskt ganska, ja, nästan lite komiskt skrämmande ibland hur, hur man ser den tendensen. Just när det blev sån chockhöjning på drivmedelspriserna eh, så såg vi ju eh, en, en stor mängd nya bilar som kom upp på plattformen just för att man, man börjar märka att det här är en väldigt dyr pryl jag har eh, som jag måste göra någonting med. Och Då blir uthyrning eh, förhoppningsvis mer och mer naturligt för folk att tänka på att Mm, ja. Men har, har ni sett någon förändring här nu? Vi såg elpriserna skjuta i höjden innan egentligen liksom bensin och diesel mm. äh, som följd av att elpriset steg under vintern. Mm. Gick efterfrågan ner på elbilar, då? eller har den varit liksom fortsatt hög? Jag tycker den är fortsatt eh, den var fortsatt hög även under eh, när det pikade Men återigen, då såg vi ju mer elbilar som kom upp. och Vi har liksom en, en tripplad efterfrågan på just elbilar just för att man vill göra gröna val. Och då, det är ju fortfarande billigare att hyra en elbil, även om elpriserna... just Nu har de ju lugnat sig lite igen, men, men när de var som högst var det ju fortfarande billigare att, att hyra elbil ja. jämfört med bensin eller diesel. Ja. Mm. Okay. Spännande. Mm. Men, men för, för Allt det här är ju på egentligen temat delningsekonomi. Mm. Det är ju ett sånt där ord som har bubblat lite de senaste åren. Mm. Det finns ju en hel del tjänster. GoMore är en sån. Mm. Jag själv testade faktiskt eh, båtdelningstjänst förra året, mm. skipperi. Eh, ja, ja, typ samma grej, fast mm. inte riktigt. Då, men man, man hyr ju deras båtar och så fick man testa på båtlivet. Mm. Har noll erfarenhet av, av sjölivet, så det var ett fantastiskt sätt för mig. Mm. att bara få komma igång, testa och åka ut igång, Vi hade jätteroligt. Mm. Hyr, hyrde många gånger. Mm. Eh, men, men jätteskönt sen att slippa all vinter eh, Exakt. Liksom boning av båten. och fixa och fixa utan mm. Vi kunde bara njuta av... Liksom, båtlivet. Mm. Så att det, det är det som jag själv känner är lite charmen med delningsekonomi. Men jag är inte riktigt där än att nyttja det fullt ut. Mm. Vad, finns det några tips? Finns det några tankar, vad ska man göra? Använder du själv mycket delningsekonomi? Ja, men det gör jag. jag är ja. ju en delningsekonomisk eh, knarkare av rang, skulle jag vilja säga. Eh, Spännande. Yes. Ja. Ja, men jag tror bara så här att vi, vi har det ändå ganska nära till hands utan att vi tänker på det. Ja. Eh, exempelvis, vi, vi är så vana nu med att, att vi abonnerar på saker och ting. Streamingtjänster, hejvilt, tv eller Spotify eller vad du nu vill. Liksom. Ja. Eh, och det, det kommer ju mer och mer nära till hans även i andra typer av konsumtion också. Eh, exempelvis kläder tycker jag själv är väldigt spännande eh, sett till Eh, ja, men märkeskläder eller så här, saker som du bara kommer använda ett par tillfällen som, som du spenderar väldigt mycket pengar på som, som du egentligen kanske inte behöver äga, utan du kanske bara behöver det till den där roliga festen du ska på. Eh, och det är ju också är en väldigt rolig möjlighet att kunna få testa nya plagg vid olika tillfällen och på så sätt eh, spara ganska mycket pengar istället för att den där klänningen ska hänga där i garderoben och damma och sen så är den, eh, sen är den inte på Längre, okay. för att det har gått för lång tid, och då ska du göra dig av med den. Finns det bra tjänster för det här? Ja, det tycker jag. Okay, ja. eh, just klädes... Eh, som jag har sett, som är väldigt spännande... Den, jag tror den heter Gemme Collection, ja. eh, som är eh, ja, men lite... Högre, eh, ja, men lite, ja, precis, lite finare märken. Eh, de har väldigt mycket eh, ja, men festkläder eller så, här, eh, så, som är väldigt kul eh, att, att testa på. Ja. Mm. Nu har jag aldrig hyrt en klänning förut, jag jag tror inte jag behöver det heller <laughs> Nej, men, men jag ska ja. lite bröllop i sommar. Så ja. Jag kommer behöva lite kostym och, och mer. Det kan ju vara värt att se över. Precis. Men jag, jag tycker att såna här smarta life hacks blir jag ju ja. helt äh, frälst av. Jag tycker det är superkul. Super cool. jag, jag är väldigt intresserad av Airbnb, exempelvis. Mm. skrev mitt examen som examensarbete om det när jag pluggade. Så att det, det här med Delningsekonomi har ju funnits hos mig men ganska det länge. Det känns som det tog sin tur under pandemin. Jag har själv airbnb yes. många gånger, men det var ju tillbaka till liksom 2015–2017. Mm. Men, men nu när man var så mycket hemma att det mm. var svårt att hyra ut sitt hem. Mm. Ja, jag, det jag tror, att kanske, de, ja. då jag, tror de, jag läste att de, ja, de gick ner med ungefär 53 procent eller någonting under pandemin. Ja, ja. <laughs> Inte så konstigt. Men... Nej, Då var det nog förmodligen ändå ganska bra mm. i relation till hotell, som ja. jag tror tappade ännu mer. Precis. Ja, gud, ja. Men, men, men även då kan det kan ju finnas en revival för. kanske. Mm. Nu när man inser att pandemin börjar släppa, eh, vi vill börja ut och resa igen mm. Bostad börjar också bli ganska mycket dyrare. Mm, Så att även den då finns det en möjlighet att kunna tjäna någon liten slant på. Mm. Ja, men precis, och det, det är det jag tror att man behöver tänka till lite just med att... att vad, vad kan jag göra smartare i min vardag? Liksom? Ja. Jag tycker personligen exempelvis nu när man ska hem eller på semester ett antal veckor och där står en, en lägenhet och tickar pengar Yep. som folk egentligen hade kunnat nyttja och ha supertrevligt i. Yep. Eh, och så får jag en slant för det. Det är ju win-win för båda. Ja, men precis. Mm. Nu, nu är det ju, När man hyr ut bostad, då är det ju skattemässigt, så får man ju den intäkten upp till en viss nivå. Yes. Och Sen så måste man ju börja, jag tror att man måste ju deklarera det alltid, mm. men att därefter börjar det bli en, en skatt på det. Mm, exakt. Hur, hur ser det ut med biluthyrning? Är det liksom... Behöver man deklarera den intäkten? På något sätt? Mm. Det här är en av mina jättefrågor faktiskt, ja. sen jag började på GoMore. Ja. Skatt! Eh, yes. <laughs> <ärligt>. <laughs> Nej, men Just att, att det, ska, det, måste, det måste bli enklare. Så enkelt där. Eh, ja. Om man kollar på våra gran grannländer... Jag, kom, jag bodde i Oslo innan och flyttade direkt till Stockholm. Och eh, i, I Norge så är bildelning också väldigt etablerat, jämförbart med, med Danmark. Eh, vi i Sverige är på uppgång, men inte riktigt i samma... Volym som de länderna. Eh, och där finns ett skatteavdrag, eh, både i Norge och eh, Danmark. Aha, okay. Men det gör det inte i Sverige. Eh, så den här frågan eh, har jag varit med och, och drivit eh, ja. I, ja, men sen jag började på Koma, ungefär. Ja. Eh, så att vi är involverade i den frågan. och Vi vill såklart att det ska vara likvärdigt som när man hyr ut en bostad. Jag tror det är 40 000 nu du får tjäna eh, när du hyr ut en bostad. Det går ganska fort när du kommer ja. upp i den, ja. men när du hyr ut din bil... Det är, liksom, det är så pass mycket mindre kostnader du, eller, intäkter du får in eh, så att vi tycker att för det du ändå gör för eh, samhället och för miljön eh, så, så borde det främjas i betydligt högre grad. Eh, men just nu i alla fall så är det men Så i praktiken man, betalar en, man behöver betala en skatt, alltså man behöver deklarera det som intäkt kronan. och från första kronan betala en skatt? Ah, okay. Men du har ett milavdrag på 9 kronor per mil eh, för det som har körts under hyresperioden. Då. Ah, okay. Så det gör ändå eh, skillnad på skatten, men eh, ja. vi hoppas ju se eh, lättnader framöver. Men, men Det vore ju inte en jättedum idé alltså att det finns en skattelättnad. Mm. För, som sagt, Miljön är ju en, en viktig aspekt, som många också, mm. jag tror, varför man vill gå in i delningsekonomin. Det är mm. dels den ekonomiska, mm. att man faktiskt kan tjäna någon krona eller på ett eller annat sätt nyttja. Mm. Men just det här miljöavtrycket. Viktigt för många att inte behöva äga lika många prylar, och om man nu äger, att de faktiskt nyttjas. Mm. Precis, det är topp två, precis som du säger, ja. anledningen till att man vill hyra ut. Det men... Är det i den prioordningen? <laughs> yes. pengar, pengar är lite viktigare ja, för det människor. Är, det är viktigt, men yes. Pengar är lite viktigare. Det vore inte helt fel om man... Alltså från statligt håll, att skattemyndigheten mm. uppmuntrar uppmuntrar till delningsekonomi. Precis. Eh, och vi ser ju det att, att, eh, både inom bilar, men också prylar som man har hemma som bara är liggande. Så varför kan vi inte främja det mer? Eh, alltså, du ser till, till verktyg exempelvis. Varför ska, varför ska man behöva beskatta på den lilla som man får in för att hyra ut ett verktyg ett dygn? Ah, Okej, okay. även där är det. Oh. Yes. Just det, det har jag också. Eh, Hygglo tror jag den här appen. heter. Ja. Kan, man kan hyra lite verktyg. Den är toppen. Ja. Där har jag hyrt eh, slagborr och, ja. och andra grejer. Eh, sånt yes, absolut. Jag inser ju nu att jag har ändå lite delningsekonomi. I mig. Ja, men det bara man har man. Inte, Exakt. Man har bara inte tänkt på det. Jag har inte tänkt Ni... på det på de termerna. att det är att Det är det man sysslar med. Yes. Utan Det är bara av smidighetsskäl. Mm. Så har det varit istället för att jag ska köpa ytterligare någon, någon såg eller borr. eller liknande. Så. Mm. Grannen har ju det, varför inte bara låna den. Precis. Ja. Men På tal om skatt, då, är det liksom någonting som man får hjälp med via Go More, eller behöver man själv ha koll på lite såna här delar? Vi vill ju göra det så enkelt ja. som möjligt, så vi hjälper till. Ja. Uh, vi sammanställer det och även räknar ut skatteavdraget, uh, eller alltså själva milavdraget. Så ja, att man okay. har det klart. Sen är det klart, vi ger inte några hundraprocentiga garantier men det är i alla fall det som vi har fått registrerat i vårt system. Ja. Sen får man väl kolla det själv, men, men uh, det hjälper vi gärna till med just för att just det. det ska bli enkelt. Just det. Just det. Mm. Spännande. Och På tal om att påverka politiker, och sådär, det är ju valår nu. så mm. att det är nu man, man kommer ju få träffa sina politiker där ute. Och, och Om lyssnarna nu också gillar delningsekonomi, får man gärna uppmuntra ja, men verkligen. sina politiker att, att börja diskutera och fundera i de här termerna. Precis. Vi har ju haft, jag har ju haft eh, dialog med, med flertal politiker, och alla är för det här. egentligen. Det är bara... kom... Ja, precis. De ska genomföra det också. Yes, precis. Eh, de, av respekt för att de har väldigt mycket annat att stå i så, det Absolut, fattar så är det men, eh, yes. men det ändå, det känns ändå som att det, ja, det har legat och bubblat ett tag mm. eh, varför tror du att det har kommit längre i de andra länderna Norge i Danmark är det just av att skattemässiga anledningar har funnits där och det har gjort att det är lättare för privatpersoner att hoppa på det här tåget mm. eller finns det liksom kulturskillnader Ja, men Både ja, och, egentligen. Ja, ähm, det är dyrare att ha bil i både Norge och Danmark. Ah, faktiskt. Okay. Så där blir det ju ett naturligt incitament liksom, ja. att börja dela. Och just för att det här har lyfts upp på regeringsnivå att, att främja det här. Äh, så att Där är det ju liksom betydligt enklare. Så att, ähm, ja, det är inte mycket sånt människor. Människor... Mm. Man ska aldrig sluta förvånas över hur viktigt incitament är mm. för människor. Mm. Äh, Oundvikligen kommer vi alla få ett högre incitament nu när levnadskostnader går upp. Mm. Äh, inflationen blir högre. Mm. Vet inte om det finns någon delningstjänst för mat och livsmedel? Det ska man ju konsumera direkt. Så det kanske är ja, så. Nej, den är nog lite, lite klurig. Det någon sån här eh, middagsdelning. Alltså man, eh, ja. Enklare bjuda hem varandra till middag. Ja, men det finns. Men Jag har inte sett någon riktig sån uppstickare i Sverige än. Men um, jag testade det själv faktiskt i Kroatien. En sån här, Bjuda hem, liksom. Ja, via app. Ja. Och så får man liksom motsvarighet swisha in någon Precis. liten krona för att vara med på den här bjudningen. Mm. Och så får man ett socialt sällskap. där. Ja, och testa Kör. lite annan ja. mat som man aldrig hade lagat själv. Liksom. Och komma hem till någons hem. Och liksom så. <laughs> Spännande. Kul. Att jag ens är förvånad över att det finns, det är klart att det är borde finnas. Mm. Det är ju en självklarhet i den här mm. Och det finns säkert många andra spännande appar. Mm. Jag tänker så här Avslutningsvis, Nora. Finns det något tips, tricks, liksom medskick erfarenhet från dig när det kommer till delningsekonomi som du vill dela med dig av? till lyssnarna? Eh, ja, men sätt Ställ frågan. Jag tycker det, är för att liksom få in ekonomi mer i din vardag eh, och göra smarta val, det är just att tänk Ställ frågan innan du faktiskt köper någonting. Kan, går det här att hyra? Behöver jag den här prylen i en, en längre tid? Eh, och kan jag hyra ut den om du nu måste köpa den? Så det skulle jag säga. Ställ den frågan först. Behöver jag köpa den här klänningen? Nej, jag kan hyra den. Ja. Eh, eller behöver jag köpa en bil? Nej, jag kan hyra. Eller jag måste hyra en bil, eller jag måste ha en bil, men då kan jag hyra ut den och se på de möjligheterna. Så egentligen varje konsumtionsval börjar fundera lite. Precis, ja. Ja. Elektronik och liknande, det använder man ju rätt mycket, men det kanske är lite svårare också. Nej men det kan du också hyra på Hyggla exempelvis, ja. de har ju allt möjligt. Det... Telefon blir jobbigt varje gång man ska sms eller ringa någon. <laughs> den kanske man behöver äga, ja. och för att ha appen som man kan använda. <laughs> det blir lite jobbigt om man ska hyra telefonen varje gång man ska hyra bilen. Uh, så det, det är väl några grejer man behöver ha. Men annars, det är det är jättevettigt. Alltså, ställ frågan. Uh, måste jag äga det här? Mm. Mm. Och, uh, vi har alla uh, garderober och förråd fyllda med prylar Vad yes. ligger där. Utnyttja dem. Hyr ut dem. eller av ja. varandra. Spännande. Mm. Du Nora, Stort tack för att du kom hit till Sparpodden. berättade tack. mer om delningsekonomi. Tack, Jättekul att vara här. Och, och Jag gissar att så här, Go More... Det, nu har jag Android, där vet jag att den finns. men det finns på iOS. Det finns liksom, ja, absolut. Ja, alla ner generalt. appen. Och jag har faktiskt gjort en liten kod till eh, lyssnarna. Ah. Eh, Sparpodden ger er 200 kronor rabatt på första utgivningen. Snyggt! Så Den använder man. Sparpodden när man signar upp sig. Yep. Du, jätte, Tack för detta, Nora. Tack själv. Och till er som har lyssnat, hoppas att ni fått lite schyssta tips och tricks här nu för hur man kan, på bästa sätt, komma igång med delningsekonomi. Med det sagt så är vi tack för oss och vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao!